Der er nok et ønske om, at man freder området fuldkommen og, fra myndighedernes side, og det indebærer jo, eller kan indebære, at man så slet ikke kan færdes i området. Efter Asiarfund i Mykjeneset skal EU-fringarende nu tage støve til, om særstukke økene skulle friast, og hver skal gjeres ved gøtene kjørkene Lundalandet. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Altså, jeg synes ikke ordentligt en del, tror jeg. Man skal ikke have tve konstruktioner, tve fæld, og vi tve må stoppe, og vi tve må nævne, og alt det som her hører til. Det er et urkande element i mundet som kræver det. Kommunen har gjort taget ikke av landstyr, altså en øyntingen hun arbejder ved å skille ned det fra SEV. Solais ser ut i Klaksvik, da han ikke omrødde Champions League-distrin mellom KU og Slovan Bratislava, skulle brukslas utgångt klokken 5. Slovakene nå av ved høymatter etter en og en positiv koronatest. God kveld og velkommen til dag og vike, frutja kveld i 21. august. Asiarfundet var i Mykjeneset i dag. Iverfringer nevnten hever skoa omstøvner ut i lampa og skal nå tekke støve til om Lundalandet skal friast høyt. Det var et størst fylke som førte gongo ut i lampa og i Mykjeneset i dag. Det er jo en del av vores sagsbehandling at vi besigtiger stedet for å danne oss et inntrykk av det. Omframt Iverfringarnevndene var øsne ombå for omkvarvestovene, Fråskapasjetur Førja, Tjåsaune, Førja Foklafrøyefele, Visit Faroe Islands og Bøndan i Øyerheian. Og årsøkken til Vidjanna tvidølt. Der er en sag som drejer sig om en trappe, der er blevet anlagt i landskabet, og vi skal tage stilling til, om det kræver en tilladelse efter fredningsloven, og om sådan en tilladelse i givet fald kan gives. Og den anden sag, vi behandler, det vedrører det samme område, altså det område, der hedder Ute Lampa og vist også Derlen. Og det spørgsmål om fredning. Der er forskellige myndigheder, der har bedt overfredningsnævnet om at vurdere, om man kan lave en fredning for området af hensyn til lundebestanden på stedet. Sambart Henrik Møller, så er det alls ikke overhugsende, at Lundalandet værer fria. Efter loven er det ikke udelukket. Der er flere muligheder for, at man kan frede. Man kan lave en fredning efter paragraf 6 i fredningsloven, som taler om sådan nogle særligt bevaringsværdige områder, hvor det ligesom er mere måske landskabet og selve området, man kigger på. Og der er også en mulighed efter en anden paragraf, hvor man kan kigge på, om det er en særlig fuglebestand, som det er der, som man ønsker at frede. Væler i Iverfringarnevnden at fria økje kan tage gerast op på flere mater. Men til imist gosnekv og en friing fer at averska Mykjenes folk og øsne ferafolkene og ferast ut i ødna. Det er nok et ønske om at man freder området fullkommen og fra myndighedernes side, og det indebærer jo, eller kan indebære, at man så slet ikke kan færdes i området. Det vil ikke gælde de lokale, men altså typisk vil det jo så ramme turisterne, som ikke vil kunne færdes der. Og det andet synspunkt, som jeg ser bliver gjort gældende, det er jo, at man mener, at der godt kan være en færdsel igennem området, men at den skal på en eller anden måde styres og begrænses, og at man ønsker at have en sti, hvor folk så færdes på og ikke færdes uden for stien. Så det, ligesom overordnet er det jo nok det, vi skal kigge på særligt. Der vil du ikke i breje, at en avgjør fætler i malen. Iverfringarnevnden skal først tåse ved Jærøyerne i Mykjeneset, og enn er å ta øsne opplysninger som vanta om fuklaløyvet i økjennom. Så det er ikke i morgen eller i neste vik at vi skulle vanta en avgjør? Nei, det har du nok rett i. Eller så i neste år? Jeg forestiller mig, at der godt kan gå et par måneder med det her. Men nu er sæsonen vel også ved at være slut, så det vigtige er jo, at vi har en løsning til næste år. Egalie tja Slovan Bratislava fer om en løte av landet noen atter etter at det stedfest at øyne av spillerne hever korona.
Så vi nå så to erstatter av flåvedlene her flåfære bøyer etter spilleren. Hva er reaksjonen og i slovakiske håpene? Ja, det er at slovakiske livet kommer her av flåvedlene om en av løtet her. Og i alt fære livet er det som kom måneder i Norge og har til fære, altså av landet og natt. Vi har vært også vi om på fire slovakiske fære ute her. Jeg vil ikke tegas opp av band, men der sier seg selv om det er Østkymler av støvene. Det kom til å følge vantende en fotbollstist, og nå får jeg så tve li av landet og natt, og uten å ha spalt fotboll, som gjør enda man vet i hele. Slovan Bratislava sier seg heva fylt, og er for mange gangene samtidig kanning. Det kan jeg se, det er en fire der kommer til landet, og blir så kan jeg i eisen til å komme til følge. Østlidene til åren der kommer til følge var negativ, og var så positiv til å komme til følge. Selv vil si at jeg har skått opp at det første ferie som kom månedagen skulle være i Sotterhalt, og så kan jeg starte 15. dagen til å gjøre, og var der spilleren fremvis ikke positive, så kunne de spille i morgen, eller til å si i det. Men til å si at det er så at han Atlan som tar skått opp, hun ble avvurst av myndeligheten her. Det er jo, som sagt, Østkymleier, det er jo frustrerende som de eisene, og til å si at det er jo torført ved skilje mannagångna och reglerna som är i följande vid vuxande sottarhalt och vid vuxande kanningon. Och här var det att sätta spårnartegen för myndlägen och vi myndlägen är sina funton som där har varit av i epidemikommissionen och är för omböjande. Men det här var så inte finns vi halt och i tog som det här har fört fram. Och det här var spelaren som glöms och jag kom till landet och bekannade positiv, han kan ha tvärfer. Och i följande bäget hittills av landskjökgrusen och det är alltså Stefstan är positiv. Och tog valt farsådaren inte så var kajra han och jag säger att fjärde i skala så vi satt här allt sampart förskående reklon. Och nu säger Slavon Bratislava så att det fjärde landet men det vågna att UEFA alltså tar detta mål uppåtor och kanske hickar åter efter då men hur så sannolikt är Eva samt Ödleförns samtal som vi hörde från Mikael Bolsen fota tar vi tossa igen för idag. Vi träffar avgörelsen igår aftes och det är fordi vi igår aftes fick att vide att också en av de spelare där var på det här hållet dessvärre var testet positiv för corona. Och det har så ført til, at vi som med det første hold desværre var nødt til at træffe den beslutning, at vi også måtte sætte det her hold i karantæne. Som jeg siger, at det her lige i Eisne og i Søtterhalde, hvad hænder nu, Jan? Ja, hvad der sker videre, det er ikke vores afgørelse, det er UEFA's afgørelse. Vi har bare besluttet, at enten skal de være 14 dage i karantæne, eller også skal de forlade landet med det fly, de kom med. Så står man i løtene nu ved det her sætnapast her, for at det er at her sitter tve slovakisk lige i karantæne i følge. Desværre, ja. Her var det, nu er det fodbolder og det er størst trusht, og her var det tid at opleve størst trusht fra UEFA og Ismael, no? Overhovedet ikke noget pres fra UEFA. Slovan Bratislava har selvfølgelig været interesseret i afgørelsen, skal jeg udtrykke det på den måde, men det giver sig selv, det forstår jeg så udmærket. Thomas Lærvik, formæver i KUI, ungen dister ved Jobmøri i dag, og fremvæs ungen vinder i udnævnter. Hver år vil du sætte af, tar sjøjne som tøjmænd her? Ja, akkurat det er jo kvalt der, der sitter rundt alt sånt her, så ikke at man tenker hotnafløsjen inn, og alt er stille rollet, og tog ungen, tog vi da være kjipa fyrir en stor dister, og her blei ungen dister. Man sitter etter en forholding av at man vantar eller man hoppar i alla tojna att det distan skulle vara men tojan värre så är det att väl så lika kommer smitta vi corona och hur just det att har nötter att vara sätta allt och vi har så alla de fel helt och regler som är för sätta och kan vi skulle göra och hur vi skulle göra runt om vallen och vi var klara att ta med åt dem och lycka till så ständigt. Jo, vi tog när det tog och i fotboll till uppleva några söver som minner om hesa för. Nej, det är helt särskilt. Det har varit ett engagemang för fyra fotboll så generellt. Det är alltid att vi särskilt. Men vi har brukt en hela vecka på en fotboll som ändå skulle vara fortsatt 5, men blev ändå större. Och det kan man inte uppleva. Jag tycker att vi har varit för europeiska fotboll så är det ett helt särskilt döme. Och så till att man ska klara att träffa två hoppar som kommer till ur samma land och bara för att hur man smittar vissa och om man vill stäcka vid landamarsju och kort och sätta allt. Det är helt otroligt
Ja, det är stöva som är helt speciellt, ja. Slovakiska Ferali är av er land någon efter när först hur formlig på från UEFA om till här var vunnit distan. Det som därför ligger till det är att han har att hade klockan var tjejmen till 5 där att omböj för UEFA säger till att nu är allt upplöst. Så säger han till att vi till får närre på och vi första läge är det kvällt och så i andra läge i morgon att vi får bo för UEFA. Kvar Eva Mal är det efter att Loisa är en vinnare när det finns någon som inte är spalt kan vinnas? Nej, alltså jag tycker att det här tar kunde ganska bara sätta sig och göra det rätt nya stövna och få det där så jag vet att det är ötlund har en reglund och lojreglund och fyra sådana distor så öja vid att vinna distan och testa det pura klart och han skulle bli avgrad i det. Och samtidigt så vet jag att det är att vi skulle långt mycket en spelande i Schweiz och här är vi långt till klara fyra la vi fyra gång till Tampa ja det utrotliga och lossla så in ut. Men om tid 80 av vunnen av distan kvui är han outer in till UEFA så trouble attackas kvui har det finns några bollar långt nu. Ja, har det bildet vi tusen jar haft men kanske det är väl några kvar 80 så nu illa. Det är väl inte det ting så kött till vi han var att ta kom norr havn klar för att man har haft att funda spel som i havn och i snär och det är inte två år det är bara 42 mer men är kanske bero för att detta skulle inte vara några evenmål så tar ju mot att det och det kanske en lander ny och nämns som det som ska ta ända stå i snär och på det ut av världen och jag kunde inte snacka om det att vi då gjort vinnarna destiner och vi att för wear capes. Om Kai vinner så nästa säsong är utvald som du var inne i med The Young Boys ur Schweiz och han är långt mer den nästa vecka. How do you have haft möjlighet att fira att ta kon till tantisten och i Atlas Rochon? Alltså till det mycket där med The Young Boys. Det är fira att väl vilja till tantisten och nu och så det här är vi så klarar och vi då oss nu tog man är nog stol ju ut i oss längt och när det där under kapitnen. Har man lyckas för search in och se sin attention check på norrön och vi vet att rattla näck om hur vi ska fira allt och kom. Och så allt gånger ett plan var så rakt vi manar morgon så förhoppen det. Tack för det Thomas Erik Bönnes för Klaxvik. Hele vavren som vi malt til han ut til vittjer av koronasjuklingon hever øysene vi nøytter i førjon, men etterspurningren er større og tog kan være trobolt av fytla gangslene. Hele vavren som europeiska heilevasraje melder til å bruke til koronasjuklinger eiter remdesivir. Som sier, det er ikke noe vondertråk, det virker ikke, det blir ikke frysk på en av en av remdesivir, men det er kanninger som viser at det kanskje kan avmarske de minka tøyene som er sjukker mulig. Av landsjukkerhusene hever remdesivir ved en nytt til en koronasjukling, og i førjon er det apoteket som innflyter heileva. Tøyre var ikke haft möjlighet att haft några gömslor, men det har varit möjlighet för att skaffa det kvar någon stund förra. Så som är det inte några handelvara gömslor, men vi får vilja att hända kycklingar som vi tar var. Håvast anki är av gömslor i färgen, så värer ulöten i arbet vi är gerad av mig att komma lite. Danska sådana som gör det till början av vägen och tar i varsin att den börjar i att jag tycker att det här var styr av kvartvera lagret och sätta oss nu innan en slags rationering och här som vi så kom in som en pastor. Ja. Det är här är en tillgång till gång vi har prövat om vi ska kunna här var gott skjer till en eller två kycklingar och lags vi följer. Jag tror att europeiska heilvasraje har malt till att nöjda heilvajen och koronavitcher är efterspörningren efter remdesivir storer. Troblagen vi remdesivir och som vi hade lörd om i corona farsat ner att det blir hamstra. Remdesivir är upprunaliga hepatitis C-heilevauer, men hever eisne vere nøytter til ebola-kycklingar och nu eisne corona-kycklingar. Men hvordan virkar heilevaueren? Viruset liksom omdannar kycklingar till virusfabriker. Och så blir vi mer och mer sjuk intill kroppen och äkna immunforsvar har funnit det av att det är en främmad virus som är inne och så. Och så för immunförsvaret är ju alltid att det utrota de här kycklingarna som producerar virus. Remdesivir viskar vi att blockera det som säger framlösningen av virus i human och cellen. Så att säga att det hämmar virusproduktionen. Avgören om kvör coronakycklingar ska häva hela vägen läcker till infektionsmedicinerna. Till kriterier som tar bruka
det är något vi cyklingar eller sjuka ett genom och så vidare. Det är inte så att det är som man säger, det är inte något vandrardrag som kan bjärga cyklingen och striken. Det är inte så att det fungerar. Det är ett medicin som man helt och kanske kan mildna förlöp i ett utsynter. Kommunar finnas härlig att landstören om fyra våra färre gång till att arbeta vid skilja nätet från SEV utan att ha varit hos av kommunar ett la SEV och Malle. Skolelinjerna i ett fela och framlejslan i ett annat fela. Till hverdagsgrejen tar kommunerna som eier SEV hittest av funte av Hotel Hafnia i morgon. SEV rikar funt som det ger, jag kan nu løtne. Og hesson jo hinneborgarskjørene samt roi. Det er landstøyre som hever en atlan om at skilja sev sunter ui tvei fele. Eit framleisle fele og eit nedfele som mellom anna skal kjeipa streim fra privatun veitaron. Landstøyre hever jo gjerne tog i fyrreiga atlanna utan at sev etla kommunene tiknar vi ui male. Hetta kommunene ser sterklige og nøkter vi. Den frustrationen kanske kommer att inte känna du har funnit under det. Är det att man har sett vittjurst hur det ska skilja sånt utan att SEV som ju är en fällskaper som har expertisen i följande innanför elvajting och som är en fällskaper som är kommande år i Rolfjärsare Bätje och har alla SEV-kundläggande, släcker vi till Borre, släcker vi till samlängarna där. Härnäst är SEV ju ångt och kör mer, kör fyra folk, kör kommunen och släcker vi och gärna diskussion om hur man har brått en konstruktion, en fällskaper som för folk sånt det hade det ofta känns. Detta viskar sen då underlig framgångsmat, ja. Inte varit ordliga kvart hövsgrunden ner till att för gång du ser tillgångarna. Och så visste jag väl öliga rinka och järnon som brukar munna för jon eller att fashion för jon. Jag kommer fram att ta en fast som sitt arbete som vi som och lukar som släpper vi ut och alltså finns det kul germa där. Och så får sådär gröningarna ut och alltså kvart är alltså 400 matcher vi gör det. Kostene halter kommunene der vi i leie at arbeidet vågjere ved malen om. Men så i kreven at begge kommunene og serfrøyene i SEV skulle tegges vi opp av råd og vågjere arbeidet om. Så nye stvannsjåkene er under grei at åker vi første omfær innsjåkere slipper inn til at det bor i at få diskutere hva det er man atler, få gjort noen helt greininger av tog, kan ikke arbeide, så man vet hvilke konsekvenser det er tog som man atler. Men är det skada skilja så att det är ju motorer som är på en och ett lavelja det bara Intel Borg är att vittjera malen? Nej, alltså jag hade det bara öliga löj. Hvis man har en ambition om att få brukt något ting att se så hade det öliga löj att man inte tänker sig vid diskussionerna. Jag hade öliga löj att man inte tänker kommunerna vid diskussionerna. Alltså som är nu så vill jag gärna släppa sådja mer grunder och gröjningar kvöj det ska göras. Arn jag har något stöd. Men arn för det här så är det ju motor att det blir görst. Det är så att jag ordentligt en del tror jag. Man ska inte ha två konstruktioner, två fäll och vi två måste ha på och vi två måste nämnt och allt det som här hör till. Det är ett orskande element i det som kräver det. Jag vill helt yngsta att kanske att landsmyndigheten sätter sig några överskrifter och vad är det man inskör och elöjningen för dem. Och så sätter sig samman vid SEV och kommunen och säger att hur nå åker till inskör som kan sätta samkonkurrens. Och det är man framförallt. Gudskjär ska det vara grejt väl tjockna arbetet, inte vara framsålla som det vi görs nu att landstörbärger på bästa biskop. Kommunfellet skal skusse utenføren inn vi. Velkommen i Sjønvarsdående, Helge Abrahamsen, landstørsmauer og Annika Olsson, omboende kommunfellet. Helge Abrahamsen, Fisteltøyen, hvor har du ikke tid til kommunen er vi og i tafyrrøygande arbeidet at sånn det skiljer seg? Ja, nu är det så att SEV som är ett kommunala fällskaper och jag har haft en öjla rikva av funta vid SEV sen jag blev landstörsmauer. Jag kom med den sessionen till det har bant om halvan september. Jag är i den första fonden långt 20 september vid dig. Jag har fond efter i november månad. Jag har fond vid Sjöran och nämndarförman i december. Kvart vi körde till via Kylja Nete Sontor. Jag har fond i februar, jag har fond i april, jag har fond i juni. Men till SEV, kvart vi kommunen? Ja, och så har jag en framlöv och haft nya fyra berg kommunen och SEV. Om fram till att jag heter Malhe vid allmänt. Så jag undrar det med om man nu får veta att det är dolda. Men helt enkelt att man åtgärd till kommunerna är vi fyr och i processerna på en av vägen faktiskt. Alltså kommunerna är till er kön och först och främst SEV som är den kommunala fällskaparen. Och när jag hörde kritiken där så är det nästan att vi inte tycker expertisen att jag ser. Och expertisen och ökningen är att jag ser ganska mer än att jag kommunerna. Och då har jag haft att öla en exakt samskift vi ser och vi har avtalat fond
månader när läxan är uttalad och just nu är Balken som fyra gånger så vi har inte haft CV just nu och hur man gör det till. Det är ju inte tror att det är en politisk attlan. Det tror ju flockar samgångna, det är sambandsflockaren, folkaflockaren och min flockaren. Och vi sätter oss som mål och vi ska skilja hans sumtor och vi har arbetat vid fyra gånger och till allt det här när rätta lötan. Jag vill vi ju politiska arbete nu ett runt när kvar. Och då var ju alltid att du ska ta av flöjde parstar vi. Kämt och vi omkom. Så spelar att kämt och vi omkom. Det är ju också att vi så är själva. Ne? Så fyra du. Men kämt och vi omkom. Så spelar jag. Kvi är du just att arbeta. Och är vi kom på i allt det. Så det är omkom att rätta löta. Men vi tar ju inte att haft ett samskjutte vi ser vad det är. Annika Olsen, hade du att det har gått hosgått att skilja ned från framlösning? Ja. Ja, jag vill säga att spårningen är ganska tullig att säga att, att ännu här var kommunerna inte sitter vid samlingar vår och ser hur att landa, hur som ska stå ut. Och det är sinna till att säga att vi samlingar vår och hitta efter hur man kan få ett kyla gott uppskott. Då kör man det är sig och kommunerna är sin vilja till att flytta sig vissa att ge en mening. Nu är det således att kommunerna äger sig, Torsland kommunerna är största ägare av sig. Och folk i följden är här vi eisen i ägare av hans fällskap. Det är en samhällsförskipan som man häver i det. Det vill säga att det som bygger ut i Skikvi, det som bygger ut i Fokli, det som bygger i Havn. Här har vi det samma pris för el. Och det är öllande område för att öppna att du kan kunna trycka och kunna framhållande. Att du kan ha ett nöktande elvädigarkärvi. Att du kan ha en nöktande backupskipan. Så att alla föringar till ena kvar att du kan få han samma pris som för ta el som man får. Det håller det området att du känner alla förstrider och alla utdragningar är vis i attlande som helge ständer vi och det har också så här och det har också så här utdragningarna är till lower loss som ligger på borden och det om det gör några firmor. Det gör firmorna så jag så vant det vill det för in i ett konstruktivt samspel. Till se det vill jag fram out borden men kommuner har alla skeptiska om så här att landar att skilja sig alltså skilja sig sånt kvad kunde tid komma vi till samlingar på ta och kan man säga att han skepsisen är i mitten kommuner fyrisen att landar. Alltså det som man hör ut i det allmänna rummen det är att det är för lite av kapping. Ser vi resten sinna till att ja, men vi kunde gått träsjöken och lutsen till tillbaka eller att vi har på några ut på hvis det är trobladet. Det som man gör nu, nu skiljer man lycka som tingen i att och har lycka som två fel och det är ett dorskande element och själv hon ser. Så det är viktigt att man tar ett parametrar när vi och vet du nu det här om det är en bojlig pris för att mina borgaren till allt det här som är enda målet. Att borgaren är förrigt, den vanliga borgaren, den vanliga husarhalten och vinnaren för en nöktande pris. Och det här, vi låter ni här inte säga nöktande utdragningar som trycker och att det här lovar oss gott som nu är att lägga för tänka att det här att göra en lagre pris och det här vill jag också gärna sluta först till utdragningarna. Helge Abramsson, Annika Olsson är inne i att vi hade kört i två fel så gärna att det är dyrare omsättning. Är du inte samtidigt det? Nej, alltså jag hade man ska alltså öliga väl efter att kört ända malvisning. Nu ett lösa Annika några utdragningar och inslagen här. Ända malet är inte priseren. Ända malet är först och främst att vi ska få fler av gröna årskiftet. Ser vi sätter som mål, ett fantastiskt gott mål halt det att vi till 2030 skulle vara läst av olja i samband med elframlösslan av landet. Och hvis vi skulle klara det här så skulle vi köra olja för kanske 28 miljarder. Det klarar ser vi inte lyfta kjalt. Då är öl områdande att annor som har avvar kommer in av banan och sen släpper in av banan. Då är det vi ser, jag vill lätta och konsultera att det är så att vi får en välja kapping. Och det är inte evigt om det att det är några ting i samhället som är naturligt monopol. Nätet jag ser är ett naturligt monopol. Det är inte grund till att tvärfyretöcker gräva en liknande lika kapel genom som och gött. Låt oss säga, okej, låt detta vara ett monopol som andra ska kunna löja sig av. Då är det vi säger, låt oss skilja det sånt och sådant när monopol är för sig och kappingar elementet tar sig framlösland är för sig. Sjövande ska det göras ordentligt och andra kan nämna till vi vetingar sikt och att fast gud jag uttog östen kunde få bilja ström allt det. Sjön det ska allt att ta kas vi och det tar vi upp i. Anna Golsen to här med min maskin till det som helt fram här. Ja jag hör
avhaldande att politiker föra fram att sev mäknar inte heter helt kommer att kosta i mellan 5 och 8 miljarder att utbygga gröna kostnader så som man når målen och vet vi 100% grönor i 2030. Jag håller till en påstånd som man äger att underbygga en mera. Sev har lagt en greja attlan för hur man kan nå här som målen och bära att det kommer till vindorska, att det kommer till pumpskipan och att det kommer till showafasorska. Och jag håller väl när jag ser hur har lagt för det där hur man kan nå som målen och jag håller att hans argumenten som blev vi att köra ut i allmänna rum och det är inte nog väl underbyggt. Och det ringas att du kan få, du har ett monopol, det är om du får ett dopol. Alltså det nyttar inte samarbetet att han förska elmarknaden vid den europeiska. Så jag följer er att öliga picka lojt i elnet. Och i Danmark har man ägst runt att privatisera elvägningarna och du har inte finnit bojliga priser. Och då har du alla den europeiska marknaden att distribuera el ut till. Och det har du inte följt. Då är det så områdande att du kan häva en att trycka vägningardrikt, en att trycka backup-skipan. Och att jag ägst nu släppa att bo in till vi ja, baby vindu och öron. Och det har jag ägst nu görs nu med landa i flattna i. Jag har ju makten vunnit till att tillbå. Men Helge Abrahamsen, du var inne i oss när jag började vid att det är en sämja i mitten av flockar som sitter och gör några samgång. Ja, för att underrätta arbetet som du nu sitter vid som landstörsmärver. Men Helge, du själv att det är ett gott hosgott att skilja sig från det? Absolut, absolut. Och jag hade börjat i flockarflockaren och samarflockaren och min flockaren har lagt ämnt att det är samgångskärna. Att det är ett gott hosgott och vi skulle arbeta vidare vid det. Jag sätter att göra det. Och en undersökning har vi tagit oss inte om att privatisera. Vi tagit oss inte om att önskilja, vi tagit oss inte om att täcka näka från SEV. Vi tagit oss om att skilja det sunt. Det vill säga kommuner öja SEV. Och vi skiljer det sunt och kommuner öja boar parster. Och att vi tjej 8 miljarder till att tala, vi har hört SEV sagt. Så att det inte näka om tidigare det är som loft. Att det är för tungt att jag tar mig ansamhället och fortsätter. Annik Olsson för fram att det är inte billigare för brukaren om du skiljer detta sunt. Du var själv inne i att du i ösning. Alltså är det så att man inte vill häva, inte huxar billigare en ström, men bara grön orska? Nej, nu huxar jag. Nu huxar jag efter hur man gör i Danmark. Nu nämner Annika att det är i Danmark som man privatiserar och tar blöjt billigare. Vi tycker i Danmark, här är 15% av elrockningen är för framlösslan. Och jag hade 16% är för nätet och resten är avgjöld. Och vi kommer aldrig, hvis vi får kvara på att vi vill att lära dörrar, så blir det en evig diskussion och vi får alltid det rätta vita. Vi vet inte om oljeprisen för långt upp, vi vet inte hur hett vi vill chatta. Ja? Och hur stor pastor av oss här är det vi kappas. Vi kappas inte om nätet, det här ska vara monopol. Alltså är det så 15% i Danmark, så också när det är minne avgjöld, men till det här som kappen känner om. Så allt analogiskt att sikta på att det kan bli billigare. Men jag får inte lova att det här blir billigare. Jag vill köra att hitta för att få det gröna årskiftet. Jag kan köra där. Här är det enda Annika Olsson och en vimmärkning för dig. Ja, jag måste säga att det är väl också östkymmet av att höra landstorsmannen. Det verkar inte som man har rätt ändamål vid hur man ska göra detta. Alltså, i munnen upptäcker man att väl vara att han vanlig i förengrund och att vinnaren för en billigare elpris. Absolut, det är det. Men det är inte här att det är att föra fram. Och det är sagt med argumentationerna. Vi är till att man alltid lär skilja framläsarna och nätet från för en öron. Alltså, det här är avlängar för SEV. SEV har dyr lån ut i hemma ut det. Vi tar att man kvättrar starten, så ska man refinansiera till lånet. Det kommer att dorska priset för den vanliga borgaren. Och borgaren är han som ska ha en billig pris och det samma vid vinnen. Det här mat till en och kvar att vi är ändamål. Och själva det är ändamål nummer 2 att du röka gröna kostnader och 2003 vi vet att du vill ha 100% grön. Det är ändamål nummer 8. Det är ändamål nummer 8. Jag har helt stått Helge Abrahamsen, du är en av vimmärkningarna. Ja, alltså, ja, Annika, flockren, Annika, flockren som är och min flockren är samt om hette det vi skulle göra. Då vi trycker på det. Och jag visste ju att förbrukaren är detta långt ner 4 månader. Och jag trycker också på att det kan bli billigare. Men jag vill inte bruka det som är huvudsargument just ner. Vi skulle ha det gröna årskiftet gänga tjötare till det som är huvudsändamal just ner. Och jag trycker att vi inte gör det här så för det gänga allvarliga nej. Men nu må jag helst lade vara vi har blandat löktespolitik upp i bojnadspolitik. Nu är jag en ejer, en pastor av ejern. Och det här håller man att skilja fullkomligen i att
og verja nokkur áhuga mál til kommunan og verja nokkur áhuga mál til de vanliga borgarar og til vinnuna í fyrrun at fá so bøylan til ber so at blanda te og poeta politisk arbeið lektur sum ta er ikki rætt. Helgi Aronsen landsmaður og Anna Olsen um boð kommunan fyri at takka tekum fyri at koma og sjónvarstóna. Skalda. Og við enda við fótbolti, það gekk som holdt vel til fyrirske línu som ikke har spaltet tist i Europa League. Kappingsene berger NSUI og B36 spaltes vujere med en håpeleirik til et tebordstab i Norrlandet. Og i nekva hitan hon Asjibraltar, sætna parten og i Joar, skulde B36 som fyrsta fyrirske linje røyna spela seg vujere ur innleggende jomferno og i Europa League. Mest og linje var St. Josefs. Og årstadsfellegi legger seg øsne fram om, ta slager halver tøymi spaltor. Åtne Fredriksberg legger inn fire ur høkro, og inni i brottsteinen kan Mihai Pribilski seta bølten ui nede. Gleien til å stokke ut kjap i 36 løygarnon, tøy bært 4 minutter 17, Jaunar St. Josefs. Boro Fernek Ploss i Vinstro slipper å rega halt inn i brottsteinen, Arnan høkker til, og bølteren sitter i neten om at han fyrir røa mørsk hense. 8-8. Stått fyrir holdleik verur Eli Falkvard Nilsen to av romkall inni i brosteinon og domaren poikar av bletten. Alex Mellengård skorar tryggt og tryggjar hervi på 36 vujare lotøyko. Og i kommande viko tekur på 36 i møte Levadia Tallinn ur Estlandi og i fyrsta omferri i Europa League. Og i mjørskanon av Svengaskære skriver av Runa Vishingar Sjøvo ta NSUI vi størstsikri av valisiska linon Barrytown United av fyrsta sinni et næsta spela seg vujari ui europeiskon Kappingon. Ødlmalene komo ui 17. Holleidje. Og så er val! 8-0 til NSUI! Helt fantastisk at Eli Jan tekker et trekk her og kipper henne fyrir vi vinstro og vi gida det klamen. Ja. Det Jan. Sprinner plassa igjen! Og så 2-0! Til 2-0! 2-0 til NSOI! Vi tar som han ser fra sin lagarm. Ja, så da klammer som et spatt. Petter Knudsen leiser han! Og her så det her, batteren! Sitter! Så 2-0 til NSOI! Og her så var det Petter Knudsen! Det kan gå for anker, det kan gå løsens øyne, dokter, men... Ja, her er det frysparken, og så er 4-0! 4-0! Jan Benjaminsen ser servera av bulten i hattiga klämmet 4-0 till NSOI! Så har vi sett Peter Rödlig aktiv han och nu är det en chanser. Ja, nu är det Aron som spelar till Peter. Peter i rum! Och Annika var tuggare till Estotan! Och så är 5-0! 5-0! Stefan Lötjen. Och det är Stefan Lötjen som skorrar! Så kanske jag värre snö och välkomna rum. Och så är det fejler här! Så är det där kan du skorra! Ja, tar jag! Nej, nu måste jag sagt inte jauna. Tar du retusera? Næste dysteren tja NSUI i Europa League verra utvötle i møte skosko Aberdeen. Ådali i uførsko kappingsene HP fikk bært en dyst i Europa League Hesefer. HP spaldia utvötle i møte norrorska linon Glenn Turren. Bært et mal kom i dystenon og tever Robbie McDade som stått fyr i halvlag trytja i høyma linon Siren. Hobby Heinegger, Gowam Rola, Gare Jauna i Sötna Holleidje, og Beie Adrian Justinussen og Mikkel Dahl er røysene nær vi. Ta koma tog ikkje flere mal av The Oval, Glenn Torren vinner 8-0. Hette var det vi tatt til å skrønne i kveld. Godt vikenskifte.